Här har vi en uppgift som handlar om krafter och centripetalkraft. Jag ska lösa ut variabeln m här då och då ser jag att jag har m på båda sidor likhetstecknet. Så det jag gör är att jag samlar ihop alla m på den ena sidan. Och Då är det klokt att behålla en term som är positiv och flytta över den här termen som är negativ på andra sidan. Men det skulle naturligtvis gå bra att flytta över allt på den sidan också. Det, det väljer man själv. Men det kloka tror jag att välja att flytta över det här minus MG till den sidan. Så jag adderar MG på båda sidorna. Och det jag får då det är att jag får F är lika med i kvadrat genom R adderat med Mg. Och då ser jag här att jag har M här som gemensam faktor i båda termerna. Så jag kan bryta ut den. Så får vi f är lika med m parentes v i kvadrat genom r plus g. Sådär. Och sen dividerar jag med den här parentesen på båda sidor. v i kvadrat genom r plus g. v i kvadrat genom r plus g. Och det jag får då det är då helt enkelt f dividerat med vi, kvadrat genom r. vi ska ta flytta på bara v i kvadrat. v i kvadrat genom r plus g är lika med m. Och där har jag lösningen på den här uppgiften. Och Om man nu ser på facit så har inte de riktigt svarat på det här sättet. Men det här är ju ett sätt att lösa ut den här variabeln m och få det där. Det är helt okej okay, tycker jag. Prata gärna med er lärare så att ni blir överens. Ett sätt att lösa på den här så att man får lösa den här uppgiften så att man får samma svar som facit. Då gör man så här. Jag ska ta och markera det här. då. Och kopiera. Oj, nu försvann den. Jag ska se om jag får tillbaka den. Så, fick jag en ny variant på den. Och Det jag då gör det är att jag multiplicerar alla termer här med R. Så jag multiplicerar med R där, multiplicerar med R där, multiplicerar med R där. Då kommer de två att försvinna. Och så sen får jag då eh, FR. Vi ska se vilken ordning man skriver FR. Minus MGR. Eh, MGR. Sådär, är lika med Mv i kvadrat. Sådär. Och så sen gör man på det sätt som man gjorde här då. Det är att vi adderar, m, adderar Mgr på båda sidor. Så får jag fr är lika med mv i kvadrat plus mgr. Och så sen bryter ut ett m. fr är lika med m v i kvadrat plus gr sådär. Och sen dividerar med den här parentesen på båda sidor. Och då får vi då f gånger r genom v i kvadrat plus gr är lika med m. Så det där är då ju ett annat sätt att svara. Men båda är ju korrekta på så sätt att man får eh, m ensam på ena sidan. Och egentligen då så ska man ju då när man svarar det här så ska man skriva m är lika med f genom v i kvadrat genom r plus g. Eller m är lika med f r genom v i kvadrat plus gr. Så Sådär. Så. Okej, okay. då kör vi med nästa.